faktum är att jag vet inte ett jävla skit utifrån egna erfarenheter kring det. Utan man skulle kunna säga att när det gäller många av de här stora frågorna så lever jag i god tro. Och jag gör det, men jag gör det utifrån att jag har successivt skapat en bild av hur samhället fungerar, hur vetenskapssamhället fungerar, hur detta med kommunikation, kritik, motkritik, hur det fungerar. Det gör att jag då litar på ganska mycket. Och jag vågar gå till doktorn även om jag inte har behövt det. Jag skulle våga låta dem sätta kniven i mig, även om jag inte har gjort det ännu. Mm, det är, så det är liksom, och därför tycker jag att det är kanske en av de allvarligaste sakerna i det du står för, som måste komma fram i boken. Det är nästan en sorts konspirationstänkande mot, så att säga, vetenskapssamhälle, hur media är komplicerade och de på olika sätt. Men det är ett, så att säga, där man försöker egentligen, där du arbetar för att undergräva liksom mer de här tillitsstrukturerna med väldigt enkla retoriska grepp. Så att om man upprepar, säger en sak en gång så okej. Säger man det 5 gånger och säger man det 10 gånger så börjar det nästan få en hypnotisk kraft hos en läsare. Så att säga. Att det är indoktrinering, alltså all diskussion om att evolutionsteorin har en sån stark ställning. Det beror på att det finns en sån väldig massa obegåvade, dumma människor i samhället eller som är godtrogna och som bara köper en sak och pytsar den vidare. Och jag tycker att det är allvarligt när man liksom går in i den sortens konspirationstänkande utan att ha väldigt, väldigt mycket på fötterna, så att säga. Visst, vi har levt i världar där inte ordet har varit fritt. Vi tar Ryssland och de kommunistiska länderna. Vi tar Nazityskland. Och vi tar de gamla teokratiska samhällena i Europa. Vi har teokratierna i Iran. Där är inte ordet fritt. Och då är, alltså, jag har en tillit till att röster kommer fram. De kommer till tals. Och är evolutionsteorin en skitteori så skulle jag nästan våga säga det hade redan varit visat för ganska länge sedan. Så ser min tillit ut till vetenskapssamhället. Jag har 3 små ganska enfrågor som kan svara som är ganska lätta med. Och det är så här jag vill ställa det. Du tror bland annat att Jesus uppståndelse var ett kärnområde inom kristendomen för att bevisa hans eventuella grundexistens. Men Lazarus återuppstod och det var även de kvinnor som gjorde det. Och kring korsfästningen där så var det stora delar av hela Jerusalem som återuppstod i gravarna. Det verkar vara nästan en banalitet vid tidpunkten. Min poäng är, vad är det som gör Jesus uppståndelse att det skulle vara på något sätt en gudomligt bevis? Ja, därför att vet, grundläggande i den här kristna trosläran är att Jesus stod för att försona mänsklighetens synd. Men han själv som hade inte syndat behövde inte dö. Alltså han tog på vårt ställe. Och Paulus teologi går ut på i Romarbrevet att varför uppstod Jesus? För att vi skulle bli rättfärdiga förklarade gjorda inför Gud. Alltså vi skulle återfinna kontakten med Gud genom Jesu gärning. Det är den klassiska tanken i den kristna trosläran. Och som jag sa, jag har själv som jag är ateist i Pagno och tycker att det är jättesvårt att förstå det här Jesu uppståndelse. Det är ett mirakel och man kan inte komma ifrån. Den som hävdar att den kristna tron är en naturalistisk idé, de har liksom missat poängen i den kristna tronsläran. Du kan inte läsa Nya Testamentets texten utan att tänka på att Jesus uppstod från de döda. Den tomma graven, Jesus visade sig för lärjungarna. Sen på mig, jag är ingen ande, jag har bara kött och blod. Den här väldigt konkreta tanken, måste man tolka om dem som Gustav gör i sin bok? Gör det något annat än fysiska saker? Det här är, poängen är just det här för mig att jag lever bara en enda verklighet, det som vi omges av, materia och sånt här. Okay. De andra individernas återståndelse och framförallt när hela Jerusalem. Ja, förlåt, får jag återgå? Jag glömde det när jag nämnde det. Ja. Ni vet, Lazarus. Ja. Ni vet, det är ju inte ens en kommentar om att vara något märkligt, det är inte konstigt, utan det finns ingen. Ja, tänk bara om du tänker på. Som sagt, det verkar vara en vanlig vardag i Jerusalem. Nej, tänk på, om du vet, det var inte alls vanligt, tänk på de här saduséerna.
en stark part i de förnekade uppståndelsen. De var så sekulariserade inom citattecken. Och när Lazarus uppstår från de döda, vad säger hans syster? Han lyckas ju redan, låt bli, nej. Det är ett mirakel och sen efteråt enligt Johannes berättelse, var det senare vi gör slag? Nej, vi ska döda Jesus och Lazarus. De ville döda honom igen. Vi förstår ju vad Lazarus, han måste ha berättat vad han hänt med honom. Och sen finns en kvinna till, ett barn som uppstår och de... Nu när du är där, nästan halva Jerusalem uppstår, det är inte riktigt sant när man läser Matteus evangeliet. Några heliga skravar öppnades. Det är ordagrant citerat för skriften. Några heliga skravar öppnades och de visade sig i Jerusalem. Det är det texten som säger ingenting mer. Men den här frågan var då moralen där typ som om du kan man alltså till exempel att utan ljus så kan du inte vara förnuftiga människor och vad skulle du göra då? Men du sa du att moral måste vara ju bibeln i princip. Ja, ja. Men kan du hålla med om att den moralen som finns till exempel i gamla testamentet som är gudgiven är helt förkastlig då? Och att det har tillkommit av rationell diskussion och filosofi snarare än teokratiska begivelser från himlen. Jag menar... Jesus, han sa inte ett ljud om slaveri, inte ett ljud, trots gamla testamentets hela fulla berättelse om hur naturligt det är att äga slavar. Han fördömer inte på ett enda sätt. Men ändå skulle vi säga idag att det är omoraliskt, och det är inte av Gud given, den insikten. Varför har den insikten kommit? Ja. Får jag säga, du vet, mycket i gamla testamentet är också för kulturberoende. Du kan inte läsa gamla testamentet utan att läsa det i ett kulturellt sammanhang. Nej, jag tänker på det gamla testamentet. Ja. Och det är inte alls given sak att alla slavar har det dåligt. Nej. Du finner det i gamla testamentet, finns slavar som gärna ville bli kvar i sin husbundes ego eftersom han är så god. Så att du vet, vi i modern tid, vi lägger väldigt gärna våra värderingar på saker och tror att våra värderingar är det sista och bästa som gäller. Och det här kan man opponera väldigt starkt mot ibland. Det är inte sanningen att våra moraliska värderingar är rätta och bästa. Och sen en viktig poäng för oss kristna, och det ska man aldrig glömma heller, att enligt den kristna tronsläran, vi lever i en fallen värld. Vi lever i en fallen värld. Så att du vet, det är det som är poängen, du vet, den kristna människan. Okej. Min fråga rör också moral, men jag tror inte det kommer bli det. Då tar man en fråga. I inbjudan så står det att evolutionsteorin är en naiv och svag tro. Det finns inget med oss. Mina vänner, jo, det står det i inbjudan. Mina vänner Adam och Erika på Karolinska institutet som arbetar med forskning, bakteriell och neuropsykologisk nivå, försöker hitta botemedel mot diverse infektionssjukdomar och Parkinsons sjukdomar, det finns en mängd sjukdomar som man hoppas lösa. Vad har ni att säga till dem när det gäller evolutionsteori, att det är en naiv och svag tro? Det står ingen inbjudan om evolutionsteorin till detta möte. Det står på er hemsida. Ja, men det är en annan femma, den ska inte blanda ihop, utan det är den här inbjudan hit. Så att... Men om det står i hemsidan så kan jag ställa frågan, hur är er syn på evolutionsteori? Nej, du vet, det skulle bli en annan väldigt lång diskussion om att prata evolutionsteori i det här sammanhanget. Jag skulle gärna ta det upp, men tiden går väldigt snabbt. Så att, jag skulle gärna ta upp den här frågan. Jag har tänkt faktiskt att det skulle vara väldigt nyttigt för Kalmar att ta upp den här frågan om evolutionsläran och alla de här bitarna. Det är en jätteviktig fråga. Jag har tagit några frågor, den är också väldigt kort. Jag gifte mig för 3 år sedan. Vi ska fira 3 år här idag. Om det nu finns ett objektiv moral, liksom man hittar det gamla testamentet, nya testamentet, vem kan egentligen med rätta uttrycka sig om vad som är moraliskt riktigt på dagligt sätt, vad som skulle vara Guds vilja? Du vet, det finns ju 2 saker, det är en klassisk kristen teologi som jag tror är ganska vettig. Det finns först en skapelsegiven moral, som jag nämnde lite grann, intuitivt reagerar ju på det här är fel. Ni vet, när jag själv förberedde mig till det här tänkte jag 2 saker. I krig
är det moraliskt rättfärdigt att skjuta folk? Eller hur? Det har tagit som en rättighet, man kan skjuta fiender. Men samtidigt hör vi i nyheterna att det är väldigt förkastligt att samma krig män våldtar motståndares kvinnor. Eller hur? Vi har hört alla de här berättelserna. Och då hajar man till lite grann. Aha, intuitivt tycker man att till och med i krigssammanhang det är fel att våldta kvinnor. Men det är rätt att skjuta andra människor. Det här är väldigt jättefrågorna, moralfrågorna i vissa sammanhang. Och då tror jag som kristen att det finns viss moralisk given ordning som är skapelsegiven. Men det finns också en uppenbarelse om vad som är rätt och gott. Och det sista, yttersta uppenbarelse för mig som kristen är Jesu person och hans liv. Det är liksom grunden för min moralisk reflektion. Allt vad ni vill att människor gör mot er, det ska ni göra mot dem. Alltså det som är gott för mig, det ska jag göra mot min nästa. Det här är liksom den är lagen och profeten som Jesus sammanfattar. Det här är lagen och profeten. Alltså Jesus samlar den gamla testamentliga moralen till de här väldigt enkla saker. Kärleken mot Gud och kärleken mot sin nästa. Han pratar ingen om hat eller fiendskap eller någonting sånt här. Där måste jag ändå avbryta. Det finns problematiska saker även i evangelierna som Jesus har sagt. Och där finns en historia som, alltså tyvärr så kan jag inte citera den rakt av. Men, jag skulle behöva ha ett papper. Du kan hjälpa mig, jag kan hjälpa dig. Nej, men där i princip Jesus är en berättelse, liknelse, säger liksom, det är om konungen liksom, och som har bjuder in och så är det några som inte vill tycka att de ska komma. Och så är det liksom att ta hit dem och hugg ner dem här framför mig. Ja, han berättar en liknelse om det här. Ja. Visst är det en väldigt liknelse. Det är ganska brutal liknelse. Och det ska man då veta att Bibeln har använt i de mest olikartade sammanhang. Det fanns, alltså jag hörde en gång, alltså det var med någon sorts fruktansvärd förfäran. Det var en predikan som de hade spelat in, lyckats spela in delar av i Rwanda. Där man använde liksom bibliska berättelser och bilder för att så att säga, som hjälp och stöd för att visa att det var rättfärdigt. Det man hör på med. Så att det är liksom, det är sånt där som gör, ja, alltså de här texterna, de är komplicerade, de kan missbrukas på det mest fruktansvärda sätt, så att säga. Ja. Men nu går vi ner längst ner. Ja, det var ett tag sedan. Det blir en lång berättelse. Jag har berättat det. Du vet, det är min personliga reflektion utifrån att jag är före detta ateist och blev kristen. Ja, det beror på olika saker. Men jag har ingen chans att berätta hela historien här. Så att, men det, du vet, det är min erfarenhet som jag berättade det sista vittnesbördet om Guds existens. Att Gud griper in i ens liv. Och när någon hävdar här att Gud har aldrig gripit in i ens liv, så jag kan säga att han har gripit i mitt liv. Och då liksom jag står som ett vittne för det som har hänt i mitt liv. Jag kan berätta min historia, varför jag var en ateist och varför blev jag kristen. Vad hände på vägen så att jag blev det som jag är idag. Och så att som jag skulle, som Gustav säger, han skulle aldrig gärna vilja ta tillbaka den här tron på Gud. Och jag skulle absolut inte ha min ateistisk föreställningsvärld tillbaka. Det jag är väldigt övertygad om, jag skulle aldrig vilja mera bli en ateist. När jag har varit i båda läger, vet du, eftersom jag är vuxen så tog jag ett steg till att jag ska bli, eller Kristus sökte upp mig, för att använda begreppet. Alltså jag är väldigt glad och lycklig att jag är inte längre ateist. Men jag som kristen vet jag en sak som jag och Gustav, vi alla är säkert överens om, att ingen av oss vet om eller har svaren på alla frågor. Det gör alla människor lite ödmjuka. Vi har inga fulländiga svar på våra frågor. Det är plågsamt för kristen att fråga om de här teodicéfrågorna. Hur kan en god Gud tillåta massa saker att hända? Varför griper han inte in? Det är väldigt plågsamt för den som tror att denna guden finns. Det är lite lättare för en ateist att hålla på med. Han finns ju inte. Det är,
du vet, den här frågan är väldigt aktuell för mig som kristen, eftersom det blir meningsfullt att ställa de här frågorna. Eftersom jag kan ställa den här frågan: Gud, du som finns, du som är kärlek, hur all sin värld tillåter du allt detta? Det är väldigt meningsfullt fråga för mig. Ja, förlåt. Vad ger han dig för svar när du frågar så? Vad ger Gud dig för svar när du anklagar honom för att tillåta? Jag anklagar honom inte alls. Jag ställer bara en massa frågor. Ja, han ger inget svar till mig. Förlåt? Han har inte gett något svar till mig. Du väntar på svar. Ja, jag väntar på svar. Nu. Okay. Fördomar är mycket fördomar mot alla som var så olika och tänkte varandra. Men så fick jag en kris, det fick ju du, men jag fick inte att hoppa det visat. Då fick jag en upplevelse, Gud, om du finns. Ja. Mm. Gud, om du finns, för att det var då jag fick min upplevelse. Och det var så. Sen vet jag att olika riktningar inom olika, men man måste ta dem ut, fast det är Jesus. Jesus är starten, men för Gud är så mycket större, du verkar så ärlig i humanism. Det är som nästan, du kan bli muren, alltså Gud är ju så mycket större. Sen vill jag bara säga en fråga till dig, jag tycker det är sorgligt här, du måste tro på slumpen, va? Ja, alltså det gör jag ju, alltså du tycker man inte riktigt kan jämföra det, men jag tror ju liksom att det här med slump och tillfälligheter är ett viktigt, är ett inslag i våra liv, och vi har svårt för att acceptera det. Och där är till, för jag måste säga att Göran Tunström tillhör, han dog alldeles för tidigt. Han hade liksom haft mycket kvar att skriva. Som är en författare som jag älskar, uppvuxen i en kyrklig miljö, pappan var kyrkoherde. Men han har ju liksom brottats med de här trosfrågorna och slumpen och Gud och sånt. Och han har ju några fantastiska historier, just det här med hur tillfällighet och slump liksom, liksom gör och ändrar livsspår på gott och ont. Liksom. Någonting, men jag kan liksom inte, jag kan ju bara liksom då liksom egentligen gratulera dig till en upplevelse, en krisupplevelse där någonting, liksom en kris där livet plötsligt bottnar igen och kan börja växa och bli helt, så att säga. Om du sa att om Gud finns och jag menar sig, då är man kärlek, så tänkte jag också innan. Ja. Och sen kom jag med den, när vi ska bli bara våra, vad heter du, 17, 18, 20 års gränsen när vi dör. Alltså när vi dör, då blir vi ju nedbrytbara vår kropp. Ja. Då blir vi bara nära vår kropp. Men jag menar, det låter så tråkigt. Jag kan väl ej för sig hålla med. Det är liksom prosaiskt och tråkigt att det är så. Och samtidigt så, jag tänker en liten sak som vi ändå ska begrunda och tänka på i den här tråkigheten och mull ska vi bli. Så är det såna här saker som är de här mänskliga artefakterna. Ta en text, en bok, Bibeln eller Vesans bok eller någonting sånt. Är det död materia? Skulle liksom någon vetenskaplig analys kunna säga någonting om hur bra eller dåligt eller någonting sånt? Det skulle inte kunna säga ett vitten. Detta som är liksom
vi människor, vi kan avsätta de här märkliga spåren i den döda materien. Tänk så passionerade vi blir när vi hittar efterlämnade brev från våra farföräldrar. Alltså tänk om någon sätter en tändsticka till dem, då börjar skriker vi. Varför gör vi det? Lite död materia. Det är för att det här liksom, där är någonting som är bortom mullen. Det är liksom ingraverat mänskligt liv som är ingraverat i denna döda materia. Och jag tror tyvärr det är så att människan, vi lägger in och det är levande materia. När vi dör så försvinner det. Medan när datakassetten eller disketten eller boken, den ligger kvar tills någon eldar upp dem. Eller tills det här alldeles förfärliga, det är ju ännu tristare. Och det är liksom att den moderna kosmologin säger att jordens existens är tidsbegränsad. Så även om vi skulle sköta oss på ett lysande sätt och lyckas få den här mänskliga kulturen att överleva på ett vettigt sätt, vilket jag innerligt hoppas, så finns det ett slut. Jorden kommer liksom att, solen kommer att expandera, det är puts slut. Alltså, det är ju det att man tänker kunskap alltid vill skriva också. Va? Jag menar, sen har ju i den kristna tron har ju den här eviga ande då, som alltid ska. Men har du liksom klärat? Ja, alltså det får jag då säga att jag har gjort. Alltså jag, liksom, det är på något sätt att man får ta de olika sakerna med. Alltså jag kan känna en, ja, också en stor respekt för liksom, att hålla fast den. Och, liksom, men för mig är det liksom en sorts poetisk hjälptanke, måste jag liksom då tyvärr säga. Liksom. Jag kan... men där finner jag, har jag inget behov av att argumentera mot egentligen liksom. Jag kan bara, men jag måste vara tydlig med vad jag finns så att säga. Ja, precis. Ja. Hur är det här? Ja, det är en diskussion jag vill ha högre upp. Det är mer liksom nationell.